I slutet av 1950-talet räknades friidrottaren Dan Wern till en av världens bästa medeldistanslöpare. 1956 blev han förste svensk att springa drömmilen under 4 minuter. Han gjorde den bravaden vid ytterligare 7 tillfällen. När Europamästerskapen avgjordes i Stockholm 1958 tog Dan Wern silver på 1500 meter. Vid den här tiden var det förbjudet inom många idrotter att ta emot prispengar. Och definitivt när det gällde olympiska spel och stora internationella mästerskap. Man måste vara amatör för att få deltaga. 1961 kunde man bevisa att Dan Wern hade tagit emot prispengar vid en tävling. Och han fälldes då för brott mot amatörreglerna och avstängdes på livstid från sitt fortsatta idrottande. När Riksidrottsmuseet i mitten av 1990-talet gjorde en utställning om Svenska Dagbladets Bragdmedalj så frågade vi Dan om vi fick låna hans medalj, och det fick vi. Men vi fick också hans löparskor och med dem en liten flaska. Och då såg vi att det stod någonting på denna flaska. Här står nämligen: svett från mina 8 drömmilar. Hade jag ej blivit diskad hade flaskan varit full. Och med denna lilla bittra, ironiska ton och kanske en smula humor också, så avslutar jag den här berättelsen om Dan Wern.